experiment och håller på att spela in med Survive med oj, sorry. Med olika personer. Det var jag. Utan misstag. Bra, vi kan komma upp. Du, synd att du inte hade att du inte hade det där pluginet på den och sen, för då kunde man bara hugga typ näst längst ner och så fått alla saker från hus från trädet. Okej, men vad ska vi bygga vårt hus då? Ska det liksom vara vid berg eller vad ska det vara? Ja, men vi har dem en bit bort. Vi kan väl bo vid en sån här typ sånt här gräs. Jag vet inte vad heter play. Kan vi inte försöka leta efter en village och sen bygga där? Ja, ja, det går också. Det kan vi om vi vill, om du vill det så kan vi göra det. Det är roligt att gå i en village. Kom. Det här är en plank och kol. Jag behöver kol. Arvi, får med mig upp här på berget. Vi går runt innan. Jag ska ha massa kol. Jag ska inte kolla upp här. Jag vet precis vart jag ska bygga mitt hus. Vart ska vi, alltså vi ska ju bo liksom nära dem du. Ja, men jag ska bara... Wow. Den creeper och ett skeleton här. Jag vill bo här. Okej, där var det någon som sprang ner som creeper. Kan vi inte bo här uppe på berget? Ja, men då måste vi liksom, om man säger, göra det typ platt för vi ska kunna bo bredvid varandra. Ja, det är nog bättre att bo här nere vid plainsen. Ja, det tycker jag också. Ja. Men då jag behöver mat. Ja, får man skriva slash heal? Till... Snälla, ta upp mina saker. Vart jag nu stod. Hur ska vi få mat då? Bara dö och så skriv slash pack för du har full hunger. Tills vi har hittat mat då. Vänta, kan du sätta på game rulen keep inventory? Ja, snälla. Kommer. Men den här plainsen är väl alldeles perfekt att bygga. Ja, det tycker jag också faktiskt. Ja, och sen är det ju ett jättefint berg här också. Mm. Ja, alltså jag menar, det där... Om ni kollar... Jag vet, jag ska bygga i det där berget där uppe. Nej, det ska jag redan göra, så du får inte ta min idé. Vi ska bygga... Alltså, vadå? Ska vi inte bygga ner så vi är bredvid varandra? Jo, men det tycker jag. Det tycker jag också. Linus, ingen av oss bygger där uppe då. Nej. Ja. Där uppe kan vi typ ha någon... Vi kan typ ha ett vakt. Vänta, när vi börjar bygga på hus... När vi har husen klara och ska bygga till staden så kan vi bygga vårt stadshus där uppe. Ja, eller hur? Varför inte? Bra. Ja, men vi har inget jävla stadshus, Arvid. Ja, men sen när vi har det... Hus, jävla shopping center då. Du, slå men, sönder... Men då måste... Vilka är det som ska liksom få alla pengar? Oj, sorry. Sorry. Slå sönder lite gräs och få ner säpling så kan vi börja odla mat sen. Jag tror det kommer ta ganska lång tid innan vi börjar få kött. Ja, men du. Jag springer ut och letar efter mat. Jag börjar göra mitt hus här nu, om du kan få göra. Ja, självklart. Ja, du bygger björkträ? Ja. Jag tänker ha björkträ som golv. Ja, men det är snyggt. Jag tänker ha mursten som golv. Ja, hitta. Har du stängt av mat och sånt? Nej. Har du keep inventory på? Om man där menar. Jaha, nej. Eller vad? Alltså, om man dör så förlorar man inte så saker. Men jag tycker att det är bra att vi inte har det. För då blir det inget roligt. Nej, eller hur? Har du stängt av alla de här... Har du stängt av bucket nu, Linus? Nej, jag har bucket på. Så. Ja, men herregud, jag vet varför vi inte har mat. Vadå? Jag har tittat någon kyckling. Jag har stängt av djur. Jaha. Men... En klo. Måste du stänga på? Om du stänger på den, då stänger du av servern, va? Kommer vi på en annan, på ett annat ställe? Eller är vi här? Måste du stänga av servern för att du ska kunna sätta på djuren? Eller om man pausar videon? Ja, jag kan pausa videon. Vi syns då. Nu ska djur vara på. Okay. Är det normalt i CL hard? Normal. Jag känner mig så king. Jag sparar en pickaxe som är exakt noll durability på. Noll durability. Jag ser inte durability på mina.
Nej, ja, men nej. du måste hålla in F3 och H samtidigt tror jag det. Ja, eller så ja, jag tror det också. Men du, jag hittade precis lava. Jag hittade precis får. Det är bra som man tar. Jag skulle vilja säga att man får kött från får. Du, jag det tycker finns ju lammkött i verkligheten. Ja, faktiskt. Jag tycker i alla fall att vi ska göra så. Om vi får saker, alltså typ säpplen, så ska vi plantera ut så vi slipper att få dåligt med trä och allt. Det tycker i alla fall jag. Ej, jag bygger bara en säng. För att om man klickar på den en gång så står det så här. Ja, då är det så här med spån. Att den har spånat. Eller om man dör så spånar man. Där. Mm-hmm. Ja, just det. Jag hittar precis kött också. Gris. Gris. Så. Här uppe är jag och hugger lite kol och sånt. Mm-hmm. Och jag bygger mitt hus och... Ja, det är det jag gör. Zombie? Nej, vi bygger ingen zombie, Linus. Nej, så att han såg en zombie, tror jag. Uh-huh. Vad trodde du? Jag har inte förändrat med mitt hus helt, men jag håller i alla fall på med mitt golv på huset. Och creeper. Har du stängt av så creeper inte sprängs? Men nej, de kan sprängas. Det är bra tycker jag. Aj. Men alltså skelett eller? Vad gör du här? Aj, igen. Men vi kör ingen TP. Nej. Nej. Alltså jag kan inte det här med... koordinater och sånt. Fast du vet de här X och Y om. Det är bara att gå efter dem. Mm. Ja, men det är bra. Kan någon göra en ho? Linus. Ja. Kan du inte stänga på så här? Alltså, Linus. Jag behöver lite hjälp här. Linus Nyström. Ja. Kan du stänga på så här så att man ser i scoreboarden hur många gånger man har dött? Men. Vi struntar i det nu. Ja, men alltså till nästa. Jag behöver lite hjälp här. Jag är i mitt hus. Jag har bara ett halvt hopp och det är hjärta. Ett skelett som skjuter på mig. Oj, jag kommer i full fart. Ja, det är det. Fast typ sen när vi har... Den är ändå med där nere också. Mm. När vi har samlat upp lite grejer. Mm. Kan vi inte köra ultra hardcore då? Nej. Aldrig i livet. Aldrig. Fan, nej. Du, man blir bannad för servern om man kör det. Bra, jag fattar. Ja, det är konstigt. Vad menas med det? Man har inte min på den. Att man typ man blir avstängd från servern. Men alltså, vad menas med ultra hardcore? Vad är det? Om man dör så blir man bannad. Alltså om man dör en gång så kan man inte spela igen på servern. Man kommer inte in. Det är typ jag så. Jag menar alltså att livet inte genereras. Nej, det är det som är ultra hardcore. Så om du förlorar alla dina getter så åker du ut från servern och kan spela mer. Du, jag hugger lite mat till oss. Mm, bra. Oj, hugger mat. Döda. Hugger lite mat. Ja, jag tänkte det också nu sa det. Är det någon som delar på kol? Jag kan. Jag har ingen kol. Min enderman. Arvid, kom så kan du. Aj. Åh, tack. Enderman, min enderman. Benchmarkering, ja. Oj, jävlar. Häst. Bra. Nej, ingen enderöga. Det var ju synd. Fick du ingen enderpärla? Enderpärl menar du? Enderpärl menar du, eller hur? Enderpärl. Ja, och så började det regna. Men skit då. Om jag försöker så öppna någon kista så skadas jag. Ja, okay. För det är liksom locket på.
Jag glömde sätta home, så jag får komma att... Oh, men slashback får man skriva. Nej, jag testade det där, det funkar inte. Det är för att du inte är OP. Så ja. Va? Jag uppade han igår. Jag har redan börjat mitt golv. Jag har inte ens byggt ett hus. Jag håller på att bygga på mitt hus. Tack. Jag kan bygga igen när du vill. Ja. Det var rätt så bra att jag tog. Mm, jag vet, för då får man full health. Zombie creeper, spindel, alla. Zombie creeper, spindel, alla. Så ja. Alltså, vem har dött mest av alla? Linus. Jag har dött två gånger. Ja, typ, jag har dött en gång bara. Hej, Linus. OP-ade. Men kan vi göra så här att vi har sett home? Ja, det måste vara. Ja, det kan vi väl ha. Är det på eller? Så, ja, det är på. Sen kan jag stänga på så här så man ser hur många mobs man har dödat. Mm. Ja, det kan du göra sen. Kan du inte sätta på så här så man ser hur många gånger man har dött? Nej, jag vill se så här hur många jag dödat. Mm. Det är mycket bättre tycker jag också. Jag har en sån här i foodbaren, en halv var här. Ja, men du gör så att du sätter home och så dö, så kommer du tillbaka till, ja, du vet vad jag menar. Ja, men jag har en raw chicken som ska grilla nu. Oh, wow, nej. Spindeljävel. Två häxor i oss. Ja, jag vet. Jag har sett dem. Ja, jag med. Då springer, I'm running home to my family. Oh, creeper. Ja. Oh. Help me please. Oh, det där var en sån. Det finns en till annan. Dags för att gräva. Här är det en där. Oh, sorry. Ja, jag har två hjärtan kvar. Oh, jävlar vad mycket iron jag hittade. Du. Det är en zombie bakom dig. Och nu är det efter mig. Bra, nu laggar det deluxe här. Okej, nu sticker jag hem. Hitta kyckling. Amen. Jag fick bara fjädrarna och med kycklingen och den ner i grottan. Kom igen, eller? Kommer strax. Ja, men du måste ha järnpickis först. Ja, det har jag. Om jag var det skulle jag bygga mitt hus först. Ja. Alltså, för jag menar... Vem ser det här? Det här lilla... Nu ska jag äta äpple. Nu ska jag äta äpple. Aj! De har zombie. Men ni ska inte sätta också på oss som man ser HP på en annan person under namnet. Mm. Ja. Åh, nu. Oj, sorry. Aj. Emerald! Tre hjärtan. Jag har en emerald. Har du? Ja. Zombie tog upp mitt svärd! Okej, det här är bra. Men om du dödar honom. Ja, jag gjorde det. Jag fick tillbaka ditt svärd. Ja, skriv slashbacken. Helvete vad mycket du har. Kan man hugga emerald med iron pickaxe? Ja. Jag tror det. Ja, det tror jag faktiskt också. Det ska man kunna. Någon som behöver lite mat. Skydda mig, jag ska kolla en sak. Linus. Linus har flyttat fram den, för jag ser så här i chatten. Nej, någon som behöver mat? Kastar ut den. Man får inte kylit på den här världen. Jag tänkte bara inte ge det till kylit, fast jag råkar skriva hitman istället. Vadå? Jag tänkte ge kylit diamantblock. Om du försöker göra det kommer jag skriva slash kill. Och sen så blir du bland... Jag bannar. Ja, och sen så blir du bannad. Vad tycker du? Jag bannar ifall någon försöker göra sådana där saker. Ingen får kita nu. Nej, varför ska vi göra det ens? Det är i så fall om det liksom skulle vara så, om man nu skulle typ förlora någonting i... Som kanske är typ stensak om man inte kan göra det.
Då tycker jag i alla fall att man ska typ få ta fram typ en stenspade och en stensvärd. Fast back får man väl göra, va? Ja, ja. Ja, det får man göra. Vad gör den egentligen? Att du kommer tillbaka när du dör. Ja, du ja. Kommer så den spawnpunkten som du kom från när du dog, den kommer du tillbaka när du skriver flashback. Det är därför... Jag viskar. Mm. Ja, bra. Någon som har iron? Jag har. Skulle jag kunna få... Ja, 34. Skulle jag kunna få lite iron? Jag behöver det. Jag har 20. Ugn. Det ligger i min ugn. Okej, bra. Fast det, Linus ugn är lockad, så du kan få en av mig. Jag tack. Behöver typ... Jag är bakom dig. Tack. Hur är det med unlockad saker? Jaha, oj. Jävlar. What the? Jag dog när jag gick in i en ugn. Men det ligger den där. Ja, tack. En. Ja, ja. Du sa väl en? Nej, jag sa tre. Men, ja, det gör tre. Inget. Du kan få två till då. Mm. Det ligger där. Tack. Tyckte du bara så? Vad gör Linus på mitt hus? Oj. Nu rinner till mitt hus bättre. Jag tittar lite grann här. Jaha, bra. Vem är det som har gjort sitt hus jättenära mitt? Är det Linus? I don't know. Vilket? Det är så nära, så jag får inte utsikt åt det hållet. Det, jag gillar inte det. Jag har ett hus, jag har inte byggt någon... Det står någon ful liten låda där. Ja, det är inte jag. Man kan inte skylla på mig, för jag har inte ens byggt ett hus än. Nej. Då kanske det är någon annan, jag vet inte. Linus, vad är ditt hus? Jag vet inte vart... Men vem är det här? Det är svårt! Jag slår dig det där då. För det här är ju mitt hus, det ser man ju. Det ska inte dörra vara här ute, va? Jo, men det, alltså det är bara tillfälligt. Nu är jag nere och majna. Åh, mitt... Vad gör du? Jag. Den här kan jag kolla, men inte i den. Aj, nej, jag har ett halvt hjärta kvar. Kan man inte skriva slash lock eller så här? Jag vet inte. Chest lock. Ja. Som sitter ihop, tror jag. Men vadå, sätter man inte bara en sign? En sign. Inte till sitt hus. Sign. Ha? Jag. Bara en. Nej, det gick inte. Men sätt bara en sign då. Det kanske fungerar. Men jag tar upp den och sätter tillbaka den då. Det är någon som har lite mat till mig, för jag har ett hjärta och jag har två bara... Jag håller på att ta lite vatten. Jag kommer ner! Slash... Home. Så nu... Kom till mitt hem så kan du få lite mat. Vänta, det är slash... Sätt... Oh. Kom till mig om du vill hålla på mat. Jag har hittat jättemycket iron. Hur mycket iron har du, Linus? Jag tror du räcker med en. Jag har 17. Får se. Jag skojar. Tack. Jag hade inte så. Varsågod. Ja, det räckte med en. Tack. Du kan få båda två nu. Ja. Tog du båda två, ifall du så var det bra. Ja. Aj. Så. Aj. Det där gjorde ont. Aj. Linus? Mm? Ditt hus är jättenära. Och? Kan du flytta på det, är du jättesnäll. Nej. Linus är inte snäll. Nej, han är absolut inte. Åh, jävlar, jag dog! Varför gjorde du det? Åh, du får inte röra mina kistor. Nej, men det visste inte jag. Wow! Var det därför du då var det, för att du rörde mina kistor? Ja, jag visste inte det. Jag visste inte det var mitt kött. Det var mitt kött. Men var det mitt kött då? Det är ditt spindelöga. Varför ger du mig ditt skit? Jag vet inte vad du hade. Vad hade du med? Han hade en kött? Ett kött. Ja, här. Vänta. Fan också. Min trä hade jag. Jag har ingen trä. Måste jag har tre. Där, jag har. Jag hade tackar. Mer. Jag har inte mer än så. Konstigt. Element. Ja. Kan jag få dela med dig? Ja, det kan jag. Alltså. Ja, det är ingen fara. Jag behöver också mat.
Äntligen är mitt golv klart! Det är inte klart för länge sedan. Helvete vilken tid det tar upp. Eller det är inte helt klart. Min nedgrävning är där. Eller just det där är inte snyggt där inte. Nej, men jag känner inte still nu. Nej, det gjorde jag lite i början. Jag ska bara bygga ut lite snabbt just nu, sen kanske om jag får mer material sen kommer jag nog bygga ut det. Ja, det kommer jag också. Nej, jag får göra steg när jag ska... Åh. Fens. Jag dricker en dricka som jag ska... Gjorde steg när jag ska fens? Eller vad säger jag? Wow, jag vet inte gå på. Jag hugger lite dirt. Och hitta clay. Det var ju bra. Jag ska göra mine. Okej. Okay. Är du säker på det? Jag har grävt lite. Jag har grävt ett hål i mitt hus så jag kan få lite sten. Jag kan bygga ut lite. Åh! Oh. Inte så nära mitt hus. Tack, tack. Jaha, du bara sitter ut. Kommer du ha ditt precis framför mitt? Nej, alltså jag gör bara det här för skojs. Måste jag mina lite mer? Element. Mhm. Får jag dela hus med dig? Varför undrar du? Jag bara undrar. Ja, det får du om du vill. Varsågod. Så kan du få... Men om du försöker öppna min kista så dör du nästan. Åh, oh, tack. Du får den. Tackar. Vad vill du ha då? Jag vet inte. Dimeblocks. Dimeblocks har ju saker. Nej, faktiskt inte. Prova att öppna min kista ifall det går. Jag tror inte det. Nej, this is not your chest, it's locked. Det tyckte jag var bra. Men du kan väl inte öppna min heller, va? Kan man öppna andras dörrar? Det vet jag faktiskt inte. Ja, det kan man nog. Ja. Men det tycker jag ändå att jag gör något. Ja, men sluta. Hallå, sluta. Det är inte roligt om jag gör så. Så. Jag siktar på ett stocktak. Även om man inte behöver sova för att natt ska gå bort så tycker jag ändå att det är jätteskönt att man har sängen ändå. Vem av er är det som har säng? Ingen, inte vad jag vet i alla fall. Jag kan bygga. Ja, gör en säng du då Linus. Så lämnar vi alla servern och så sover han. Du vet att det redan är imorgon. Ja. Jaha, ja. Det var därför jag sa att det är onödigt man behöver, men det ändå finns för dekoration. Du kan i alla fall jag. Ja, men och så är den där nere. Ja, du. Vi kanske kan få vår första... Nej, inte alls första, men... Ja. Ja, du. Tack. Så. Oj, vad mycket. Det var jättebra. Vad är time to strike nu igen? Det är nog typ att man dör typ en zombie eller något, jag vet inte. Så, jag är full och armorerad. Men jag ska fika lite, men jag stänger bara av micken. Gör du, syns sen. Om jag var du skulle jag faktiskt... Vem har tagit mitt träd? Inte vad jag vet. Jag vet inte. Jag har en järnbit kvar. Jag ska bygga ett clayblock. Jag behöver bara en waterbucket. Ner med dig. Så. Någon som behöver mat? Ja, jag behöver. Nej, inte nu. Det är lugnt än så länge. Men... Jag älskar den här sprintknappen som jag har. På nu i Minecraft. Som jag slipper dubbelklicka. Jag älskar det. Så... Kom till mig den som behöver mat.
Vänta, jag hittade precis mat. Mm, bra. Kul för dig då. Ja, visst är det kul för mig då. Mm. Kul för dig då. Nerkosa. Yay. Nu säger jag bara mobbakosa, nerkosa. Skelett. Aj. Nej. Jag hatar zombies. Ja, du förstår det, jag gör också. Jag gillar skelett. Va? Ja. Varför då? Jag gillar att döda dem. Ja, ja, man får bara milla dem, ja. Det är det enda jag gillar. Ja. Pilar, om man kan få pilbåge. Ja. Ja, ibland får man omor. Det är väldigt sällan man får, men ibland får man ju det. Så, nu har jag till och med skrivit en skylt här vid mitt hus. Jaha. Som det står med... Låt det vara natt nu så vi kan få lite mobs, tycker jag. Det är natt. Bra. Jag måste döda lite skylt. Ja, jag måste döda mobs. Ja, man. För det vill jag. Krepper. Brukar du också säga krepper? Ja. Jag trodde jag var ensam. Oj. Oj, oj, oj. Här kommer en zombie. Jag håller på att dö här. Zombies. Är det någon som har full järnarmor? För det har jag. Inte jag. Om jag var du skulle jag nog faktiskt ha byggt... En anvil. Eller något annat sånt. Oh. Oj, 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 Åsberg. Fille. Mm. Tjena. Nej. Jag skulle inte sagt det, men... Nej. Nej, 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 dör de inte, dör de inte. Nu var det man byggde fens. Som du bygger, om man säger, du vet hur du bygger en dörr med vanliga block. Och du lägger dem ner och så gör de till sticks. Alltså om de gör till sticks och så lägger... Ja, pinnar alltså. Ja. Aha, aha. Och så lägger typ dörren ner. Längst ner, fast det går någon dörr upp också, tror jag. Ja, det vet jag inte, men... Hur bygger man en sån här fenstor? Eller vad heter det? Det är typ två pinnar på... Pinnar i mitten, sen... Nej, pinnar längst upp kanten, sen är det block i mitten. Tror jag. Ja, jag tror det också. Två pinnar... Ja, så... Jag gjorde ju alla mina block till pinnar. Jag kan visa, jag kan göra det om du vill. Herregud. Jag gjorde fens åt dig, vad heter det? Ja, tack. Okej, vi... Alltså, jag stänger in mig bara för att mitt Minecraft-kampan. Jag tror verkligen att de måste... Vänta, tag och stoppa det sen igen. Hur är det man gör light grid där i glas? Är det inte... Om man lägger det i mitten så är det en glas runt om. Det har ingen... Vem är det som håller det? Hej! Vadå? Vem håller i Skype-samtalet? Jag vet inte. Vem är det som gör det? Jag vet inte faktiskt inte. Vi kan ta reda på genom att lägga till någon som tar bort någon. Om ni vill. Jag tror går det bra eller? Linus, du har copyrightat min farm. Va? Vad har jag kopplat in nu? Ja, jag fick potatis! Ja, det är faktiskt jag som har byggt min farm. Ja. Jag såg inte så att du hade byggt den, så ja. Kolla. Ja, men vad fan. Copyright alltså. Egentligen gillar jag inte döda zombies. Men jag gillar bara döda zombies. Så. Men jag hittar inga. En till kyckling. Hittar du en till kyckling? Ja, kyckling. Kyckling nuggets. Ja, skelett. Aj. Ja, skelett. Aj. Ja, skelett. Aj, så gris. Ja, men varför tänkte inte jag på det? En kossa. Så. Ska vara det. Så. Ett skelett. Sniper! Sniper, dö!
Så du sniper eller så du creeper? Sniper. Aha. Ja, de är snipers. Oh, ja. Mm. Click snipers. Aj. Behöver någon mat eller? För jag har... Ja! Vet ni vad jag fick? Nej. Nej. Jag fick en guldhjälm av ett skelett. Bra. Det är bra. Guld och läder är lika bra. Ja, eller hur? Men du, det kommer nog fördärvas typ väldigt fort, bara så du vet det. Hej. Ah, då. Jag sa ju bara hej och så slår du mig. Ja, men jag tänkte precis ta bort glas om jag satte fel. Så ja. Nej. Till skelett. Du, behöver inte rimma någon mat ens. Även att ni har farm så kan det vara gott att ha. Men jag har en fråga här. Ja. Kan Amir vara med på den här serien? Eller blir det för många? Vem fan är Amir? Du vet han, Långe, han där. Jaha, nej han får in. Ja, han står här bredvid, gör han. Ja, precis. Ja. Arvid, jag trodde du var Henke. Ja, Amir med. Jag tycker att det räcker med de som är inne. Åh, jävlar. Ja, ja man. Hur länge ska filmen vara? Jag vet inte. Den kan vi sluta snart. Men jag ska gå nu. Ja, då kan vi sluta. Men vi syns i det andra avsnittet. Hej då.